Har vi fått in den här då? Game Center. Den har inte kommit upp ännu. Men du, en nyhet som du inte har sagt något om, det är tredomarsystem. Ja, det visste jag inte ens om. Så. Nej, jag ser tre domare här. Ja, ja. Det måste vara någonting. Ja, i slutspelet antagligen, om man har bestämt sig för det. Ja. Oj. Larm var det. Lukačovičová. Lukačovičová. Försök i alla fall ändra tonläge nu, Sture, i presentationen. För det har jag sagt att det måste vara liksom... Nummer åtta! Liksom lite jävla namn. Ja. En minut kvar. Nu kommer överraskningen. Så finns det mitt emot oss i sekretariatet tre stycken domare. Det är ett matchfinalspel. Så har man tre domare, Alexander Jovanovic, Jimmy Erström och Glas och Begenisic. Och som kommissarien mellan oss allihopa om vi kämpar med. Nu mina damer och herrar, för att vi är allihopa att resa upp. Det här är ju spel SM-bubbla och då är det nationalsångarna. Välkommen till Lika Maxi Arena. Ni kom just in i nationalsången. Det är ju så när det är fin basket som ska spelas. Kvartsfinal nummer två mellan Visby Ladies och Udominate. Och Udominate, de vann ju ganska enkelt första kvartsfinalen hemma. Och kan nu alltså avgöra idag och bli klara för semifinal. Och Thomas Nordgren som expertkommentator, vad talar för Visby Ladies? Egentligen ingenting skulle jag vilja säga. Tydligt språk, första kvartsfinalmatchen vann de med 31 poäng. De är ett lag som ska vara i final, Udominate, och där är väl inte Visby Ladies riktigt ännu. Nej, det är just, jag tänker på att Visby Ladies har förlorat sin stora stjärna Samory Walker till Litauen, vilket gör att man är lite handikappade. Definitivt, man har tappat väldigt mycket styrka och tyngd under korgen. Hennes returtagning var väl det stora plusset hon hade. Och det har man ju tappat naturligtvis. Nu måste någon annan kliva fram, och de sista omgångarna innan slutspelet så var det några andra som klev fram. Bland annat Trisha Oaks ökar ju på sin kvot så att säga på returtagning och poänggörandet. Men även andra klivit fram. Nu möter man dock ett Udominate som är både större, starkare och tror jag väldigt mycket bättre. Ja, jag väntar på att du skulle säga det där och det kom. Du, men vi vet ju att det finns en liten försvagning i Udominate genom att Agnes Nordström inte spelar.
definitivt. Och Agnes som för några år sedan huserade just i Visby Ladies är ju en otroligt härlig pådrivare. Det kommer de sakna naturligtvis, men jag tror att de är så starka ändå när den här matchen sätter igång faktiskt. Ja, för att man vet ju att de har ju starka kort, de har ju landslagsspelare på flera positioner, Frida Aili till exempel och Masamba. Jajamensan, Frida som har varit med många år i landslaget och Tanja som har varit kanske lite in och ut i landslaget. Nu senast så kom ju Frida Aili tillbaka, hon var ju utanför första matchen mot Spanien hemma, men sen bortamötet mot Finland och bortamatchen mot Spanien så var med i EM-kvalet. Det är också en härlig pådrivare, ja. Så att de har resurser. De här lagen har ju mötts ganska många gånger i år, 4 gånger, och Visby Ladies har väl varit nära någon gång men inte riktigt framme. Nej, hemma har de ju visat att de kan ändå rubba lite grann. Jag skulle vilja säga, ska Visby Ladies ha någon chans idag så ska de spela ett oerhört aggressivt försvar. Nästintill gränsen på vad som är tillåtet tror jag. Och hoppas att de får lite domslut med sig egentligen. Ja, jag måste prata domar, ursäkta, jag avbryter det Thomas. Men nu är det ju 3-domarsystem. Ja, och det är väl inte som talar då för Ladies att de ska spela på gränsen. Då kanske alla fall syns. Ja. Nej, men de måste spela väldigt aggressivt för att störa Udominate. Få dem ur balans. För det är ett oerhört spelskickligt lag. Ja, och när vi pratar coacher så vet vi ju David Lehmann i Visby är ny för året. Tamara Rucic är ny i Udominate. Kom från Visby Ladies till Udominate. Ja, två coacher som vill väldigt mycket och båda har gjort bra ifrån sig under säsongen. Så att det är riktigt kul. Det som är väldigt roligt också som vi inte nämnde, men precis innan matchen här så var ordförande Hans von Uttmann från Svenska Basketbollförbundet här och delade ut årets lyft till Visby Ladies. Oj då. Väldigt kul. Det var någonting som inte jag visste. Nej. Vad innebär det? Ja, de har blivit framröstade att årets lyft som förening. Med allt vad det innebär, ja. Naturligtvis. Så är det riktigt skojigt. Bra jobbat av alla inblandade parter som hjälper till med allt runt Ladies verksamhet. Ja. Preludierna är avklarade. Vi är dock inte avklarade. Vi sitter på plats och vi ska nu dra igång och har gjort det. Frida Aili upp direkt och Stegfel. Så Visby får chansen. Vi ska säga att vi har Luka Chovichova som är med. Och vi har Mörsson som vi har fått till oss att hon ska heta. Med lite fransk accent. Ja, hon ska tydligen ha något franskt bakom sig. Elin Sjöberg klingar väldigt gotländskt. Lämnar över till Marlene Wallin som ger Visby ledningen där med 2-0. Ja, bra avslut från Marlene. Det vi kunde se direkt var att Udominate plockade upp mamman hela plan. Ja, Sanoni in till just Lokachovichova och hon gör poäng. Kvitterar. Elin Sjöberg, nummer 7 här. Och Viska och Daites tappar den, men Elin är där och bollen blir Udominate. Jo, Elin Sjöberg är ju en coming inom svensk dambasket. En ung, lovande tjej. Ja, jättekul. Hon går framåt hela tiden. Har ju varit med i ungdomslandslagsverksamheten. Så att hon har till uppgift här nu att jobba på Frida Aili. Ja. Och Mörsson. Luka Chovichova där då. Och så kommer ett nytt skott. Ett skott som sitter Frida Aili. 2 poäng. Nu är Udominate i ledningen då. Sanoni är den som jobbar.
fram nu där. Nu ska vi se vad vi hittar på då. Oaks. Oaks. Ska hon försöka göra något? Finta lägger över till Sjöberg. Sjöberg går upp då. Och Sjöberg sätter den. Två mycket poäng. Snygg drive av Elin Sjöberg där. Gick in och utmanade just Lukačovičova som är väldigt stor. Hon är lika lång som Tricia Oaks. Dryga ja. 1,90 båda två. Ut med bollen då. Ailey igen. Ailey upp. Och så Lukačovičova och skjuter. Ja, det blev Udominates boll och det var helt riktigt. Det var Visby händer på den där innan. Ska vi starta upp då? 14 sekunder på klockan. Kommer ett bra skott som missar. Sjöberg får jobba hårt där. Det var just Marsson som sköt. Vi ska Deites där då. Tryck som kull. Får vi en foul va? Ja, ja. Väldigt tydligt också kan vi se att Marsson plockar upp Visca Udaite hela plan och försöker spela bort henne helt att hon inte ska få bollen. Ja. Det är nog en taktik som hon vill för att inte få Inesa skott att gå igång. För det är, hon är ju viktig där. Och Karlsson skjuter Kajsa. Två poäng. Vad roligt, Visby fortfarande i ledningen. Ja. Eller är i ledningen just nu. Men frågan är hur länge. Ja, det var inte så länge. För Lukačovičova satte poäng igen. Fyra poäng har hon gjort nu. Jo, man är ju lite för... Ajajajajaj, så får man inte heller göra. Man är lite förvarnad av Visca Udaites bra skytte. Om hon får igång det. Jajamensan, och det är väl det Tamara Rosic inte vill ska komma igång för Ladies räkning då. Sen vet vi ju sen matcherna här tidigare, och nu lägger Lukačovičova in ytterligare två poäng. Jo, att det är ju så att de tidigare matcherna har varit en stor skillnad i trepoängsskyttet där Udominate har varit väldigt överlägsna. Ja. Ska vi se då. Marlene Wallin som för Visby är en bra trepoängsskytt. Och där har vi Oaks som missar. Och Masamba som stöter ändå till... är det Sanoni va? Och nu går hon upp igen och skjuter och missar. Lukačovičova där. Visca Udaites då. Oh. Marlene Wallin går på en trea som inte sitter. Den ser ett lång väg. Ja, det är Marsson. Marsson. Jag ber om ursäkt. Marsson. Inte Sanoni. Och där Masamba som... nej, Keben Gano. Det gäller att hålla rätt på dem här nu. Johanna Petersson kommer in för Visby. Och det är roligt att se, hon har haft problem, lite skadad. Ja, en fot som hon har vridit till, och det var väl lite osäkert på spel här idag, men hon har värmt upp och det verkar funka. Ja, för redan igår så sa man att hon kunde inte spela. Åh! Aj, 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 ja. Det där tycker jag, om jag får vara lite kritisk, är alldeles för enkla. Missar alltså i Visby. Ja, det var ingen bra halvplanspress heller, som en zonpress om jag såg rätt, som Udominate ställde upp, och den borde de kunna ha straffat på ett enklare sätt. Istället ja. Kastar man bollen över sidlinjen. Frida Ailey då går runt upp och lägger i. Ja. Om jag säger så här att i mitt tycke redan nu så ser man att Udominate gör enklare poäng. Titta här. Ja, då var vi. Är det Lukačovičova som får? Ja, en foul. Höll fast Tricia Oaks lite grann där. Det hade nog Ladies tur, för det var ingen bra passning som Marlene Wallin slog in där till Tricia. Visca Udaites då. In till Johanna Petersson som går upp och missar. Och Keben Gano tar hand om bollen då.
till Ailey. Och Ailey snurrar runt med fingret. Hon vill ha rotation i det hela. Och så får vi en foul på Sjöberg, va? Den är inte så mycket, mycket att snacka om. Nej, och här måste man se upp här. Både Frida Ailey som Mörsson har penetrerat och hittat Luka Chovichova under korgen, som har gjort 6 eller 8 poäng nu, minns inte riktigt. 6. Här. 6 poäng under korgen. Ja. Och det måste man få stopp på. Mm, och in har nu Masamba kommit för Tanja Masamba här, alltså landslagsspelaren för Udominate. Här har Mörsson. Mörsson upp och så missar. Och 2 kast, va? Ja, ett alldeles för enkelt pick and roll-spel som det kallas. Man spelar 2 mot 2. Luka Chovichova sätter screen som Mörsson utnyttjar och sen får hon tillbaka en passning in och blir foulad. Och sätter första mycket snyggt. Luka Chovichova där då, och sätter den också. Ja. Har hon gjort 8 poäng utav de här, ja. Och nu är man i ledningen dubbelt upp. En lång, lång, lång trea som sitter. Där ser du. Ja. Väldigt bra. Helt rätt av Inesa Viskavdajte att skjuta den där. Även om det var väldigt långt. Men hon har de distanserna i sitt, ja, skott. Marsson då missar. Och det blir Visbys boll. Ja. Men du, vilken underbar trea. Ja. Riktigt där. Den leder en gammal coach. Ja, och framförallt hur de straffade 1-2-2-zonen som tar upp från drygt halva plan, 3/4 ungefär. Ja. Där Trisha Oaks kom och hämtade bollen och sen snabbt ut och ett snabbt skott. Mycket bra. Viskaudaitis. Åh, det var synd att inte den gick hem. Sanoni tog den istället till Ailey, till Masamba. Masamba går upp. Åh, det där gör hon snyggt. Oj, vad snyggt hon gör det där. Ja. Snyggt med bakåtkast. Där, återigen, aj. Mycket flipper, men ändå så att Mörsson kan komma med bollen då till Ailey. Tamara Rucic vill få igång spelet lite. Hon, Sanoni, Lukicova, tjovar upp och missar. Och Elin Sjöberg tar returen. Lång trea igen som nästan sitter, men då är det Visby som tar returen genom Johanna Petersson då. Det var nära ändå det. Men nära hjälper ju inte i den här sporten. Och så ner i backen. Hur gick det där? Aj, aj, aj. Och ligger kvar. Hon får resa sig upp. Oj, förlåt. Ja. Det fanns 2 stycken som fanns där. Det var både Trisha Oak och Marlena Wallin, men ingen Marlene Wallin, ingen ville ta den. Ja, passningen kom ju faktiskt mitt emellan dem, och det är såklart att då blir de tveksamma vem som ska ta den. Ja, lite slarvigt av Inesa där i passningen, för det var 2 lätta poäng de hade kunnat fått där. Ja, och det hade ju behövts. Det är 14-11 just nu med dryga 3 minuter kvar alltså. Vi kan ju se att Luki Chovachova är den som har gjort mest poäng, 8 stycken. Men enda trean kommer från Visby. Ja, jag måste säga att Visby Ladies har startat väldigt respektlöst. Ja. Vilket jag tror är ett måste också. Försöker vara aggressiva i försvar, men behöver snäppa upp det lite till. Udominate. Det går, man ser så fort de får bollen så går det väldigt fort. Och de går på relativt snabba avslut. Jag tror att Tamara Rusic vill se att de penetrerar, passar ifrån sig bollen, gör de här fundamentala sakerna inför ett eventuellt semifinalspel. Nu kommer
Anna Baltet gick in för nummer 44 för Baletic ska hon heta tydligen. Jag tror hon ska heta Baletic. Ja. Och har du sagt det så är det så. Ja, det vet man aldrig. Ja, men Masamba i alla fall. Och Zanoni. Hon får i två. Sina två första. Vem? Jag såg aldrig vem det var som var. Fick faulen? Nej, inte jag heller. Men det måste vara Marlene Wallin. Och Zanoni får i den. Tre poäng har hon gjort nu. 17-11 till Udominate. Johanna Petersson då lägger över bollen till Viskaudaitis. Viskaudaitis snurrar runt ordentligt in i högen av grönt. Och där finns också Oaks. Oaks går upp. Men nu får hon en foul, va? Ja, hon pressade sig in där och kom lite ur balans så att Tanja Masamba var lite för aggressiv. Hon hade nog kunnat släppa den lite för hon kom ur balans där, Trisha. Men ja, mycket bra gjort. Ja. Visa styrka där. Bra. Trisha Oaks. Hon heter egentligen Patricia, men det har vi aldrig sagt. Utan hon heter bara Trisha. Ja, då får vi skäl om vi säger Patricia. För skulle hon lyssna på det här efteråt, då får vi springa gatlopp i Visby. Det har hon talat om för oss. Att det är bara mamma som får säga det. Bra jobbat där, men hon får en foul på den. Aj, aj, aj. Ja. Ja, lite tuff den kanske. Jag tyckte det såg ut som en riktigt fin blopp. Men hon kanske var på lite på armen också, jag vet inte. Vi tar oss ett... Oj! Snyggt jobbat utav Masamba. Tar hon en till då. Den sätter hon också. Har hon gjort 19-12. Ser om Visby kan hitta på någonting här nu då. När det återstår två dryga två minuter. Upp missar. Bra jobbat av Masamba som får fram bollen där då. Kebengano brottas ordentligt och det blir uppkast. Marson in igen. Frida Eili ut. Då tar vi och sätter igång spelet nu då. Marson som skjuter den mot en trea som missar. Och då är det Elin Sjöberg som ånyo får en foul på sig. Ja. Elin Sjöberg drar på sig sin andra foul. Och nu är det lagfoul redan. Valesic då. På den. Och där gör hon sina första poäng i matchen. Den andra också. Två poäng har hon gjort nu. Börjar dra iväg lite. 12-21 just nu. Efter timeouten här har det dragit iväg lite grann. Dessutom har lagfoul på ladies. Ja. Det är bara tre foul och nu då. Och Johanna Petersson skjuter och missar. Hon är på att ta egen retur. Men Kevin Gano hittar snabbt ut. Och Marchand lägger över till Zanoni som skjuter och missar, men hon missar också. Nu då. Ah, där missar Viskaudaitis och Kajsa Karlsson får jobba hårt. Det är tre mot en där. Gud, det var en riktig dubbelmacka. Ja, bra. Kajsa offrar sig, ja. Vill verkligen ha bollen och genom att
pilen ner i sekretariatet visa ladies all, så får de bollen. Ja, det är ju det. Uppkast finns ju inte längre på samma sätt. När man börjar. Upp. Offensiv foul. Är det? Tricia. Och så får den. Hennes andra foul. Och det är ju lagfoul, så det är väl... Måste väl vara... Nej, det var ladies hade bollen under kontroll. Då jaha, blir det inga, då blir det inga tack. Nej. Ursäkta min okunnighet där. Det är tur att du är med som kan rätta till det. Jaha, det blir alltså inte foul i det läget. Jo, foul blir det. Ja, men alltså, inte, det blir foul. Inte straffkast. Nej. På det. Mm. Då måste de ha bollen under kontroll i Udominate. Nu var det tvärtom. Jag har pratat basket länge, men det där visste jag inte. Fick jag lära mig det också. Ja. Men nu blir det en foul. Det är väl ingenting att snacka om. Men dock inga straffkast. Masamba. Hennes andra. Lukačovičova kommer in igen. Och ut. Hon får snyta sig. Och även Carla Vres har kommit in här, så att Tricia Oaks får vila lite en stund. Och se vad hon kan göra. Hon är lite svag än så länge. Ett stort löfte annars. Men jag tänkte att det är ett stort löfte som Visby har fått gratis. Åh, oh, det är bra gjort utav Visca och Daites där. Ja. Poängbäst i Visby med sina fem. Alexis går upp och får i. Hon får två poäng. Det var starkt. Väldigt starkt, men alldeles för lätt. De släpper en mot en där och kommer mot korgen. Där måste de få stopp. Mycket tidigare. Men jag tycker att de visar på vilja. Ja. Och går in där. Missar den, men då tar returen. Och det är det foul igen. Ja, här slarvar man vid utblockeringen, ja. Så Tanja Masamba kommer in framför och tar retur och blir faulad. Ja. Två straffkast då. Sätter vi. Tar vi ett till. Ja, bra gjort utav Masamba där. Sätter bägge sina. Och innebär att hon är uppe i 6 poäng. Ja, 25-15. Det är 10 upp nu med 33 sekunder kvar. Nu måste Lady sitta på någonting, påstår jag. Ja, de skulle behöva helst en trea här. 10 ner nu och de tar upp en 1-2-2 press här. Nästan hela plan. Udominate. Titta på bilden där, ni som har nu Tanja Ruchi. Titta på de höga klackarna. Hon är lång sen förut och inte blir hon kortare av dem. Nej. Klär upp sig inför matcherna. Vilket även David Lehmann gör. Ja, David. Stil i kostym och röd fluga. Ja, och en liten röd nästuk. Det är underbart. Ja. Nu ska vi se. Zanoni. Måste sätta på sig en svart tröja. Det är noga domarna idag. Så. Och det är någonting med sekretariatet också. För att det är Åker Berlin som... Förlåt, Kent Berlin som är kommissarie. Kommissarie, ja. Ska väl få igång det här då. Nu får vi tummen upp från sekretariatet. 25-15, 33 sekunder kvar. Udominate i ledningen och är i det här läget alltså mycket nära en semifinalplats. Och det är väl också Alvik ganska nära en semifinalplats. Ja, de är redan klara. Ja. Efter två raka vinster mot Helge. Ja. Foul, det är foul nummer 44, Anna Bagetic.
Baletic får den. Och Johanna Petersson får skjuta straffar då. Nu är de uppe i lagfoul. Ja, det gjorde hon bra. Snyggt jobbat. En poäng skriver vi på Johanna Petersson. Hon studsar bollen. Snurrar den där bakom skruven och så sätter. Det var fina straffar. Ja, Johanna Petersson har gjort väldigt stora framsteg i år tycker jag. Ja. Ta för sig, hon är mycket aggressivare i sitt spel än hon har varit tidigare. Jag antar hon blir lite fysiskt starkare också. Ja, Hailey där. Ja, Carl Abres där. Carl Abres, och så är den första perioden. 17-25, Thomas Nordgren. Vad säger vi då? Ett förväntat resultat skulle jag vilja säga. Tycker faktiskt att Visby Ladies har stått upp väldigt bra. Vara aggressiva, och det ser man. Man har dubbelt så många foul som, ja, som Udominate. Men de är lite säkra. Här ser vi en väldigt, ja, fin move av Elin Sjöberg. Fast det var väl lite så du ville ha? Ja, jag tror att det är chansen att få Udominate ur rytmen. Jag tror också att i ärlighetens namn att Tamara Rusic gärna ser ett sånt spel från Ladies sida. För då får verkligen Udominate bekänna färg och träna på sådant de behöver ta med sig till en semifinal. Ja. Här visar Viska och Daites också. Vi såg hennes trea nyss här när vi pratade. Här har vi straffkasten utav Masamba, var väl där? Och nu då, Johanna Petersson här sätter det. Ja, men de är fina de här utav. Men du ser, det är lite skillnad tycker jag på straffkasten. En del har väldigt hög båge. Vi såg Masamba har ganska låg båge, men går i ändå på ett snyggt sätt. Ja. Ja, du är lite mer hoppfull än vad kanske jag är. Jag tycker att det känns som Udominate har det här helt under kontroll. Ja, det är jag övertygad också om. Jag är glad så länge Visby-tjejerna visar upp en aggressivitet och försöker göra match. Det är ju faktiskt så här, spelar ingen roll att man har vunnit med 31 poäng hemma. Så är det som så att man, en vinst är en vinst. Om det är en poäng eller efter förlängning eller vad det är, så är det en vinst. Och då är det lika i matcher igen. Så att man har allt att vinna i Visby Ladies. Ja, vi kan ju säga att det är lite mindre publik här igår, idag, än vad det var igår. Igår var det innebandy kvartsfinal och då var det fullsatt 1738 personer. Så att... Ja, det var till och med semifinal, va, var det väl? Ja, det har du till och med alldeles rätt i. Igen har du alldeles rätt i det. Mot Endre mot Pixbo. Här lät de bollen göra jobbet väldigt fint. Dock så låst... Krista Gross armen runt sin försvarsspelare och fick en offensiv foul. Och det får man ju inte. Oj, där var det på foten, ja, på Frida Eiley. Och då får vi 24 nya. Men det är alldeles för slarvig passning från Kajsa där. Det är, får inte... Oj! Det var faktiskt domarna riktigt bra med tycker jag när Viska och Daitet sprang på Frida Eiley själv. Här då, Mörsson. Kajsa Karlsson gör det bra, tar returen, stannar upp. Hittar Vräs tillbaka till Johanna Petersson. Och Petersson får lägga i den. Väldigt bra break och väldigt snygg assist av Kajsa Vräs där fram till Johanna Petersson. Och till och med lite snabbt spel. Ja, och det är bra. Ja. Eiley har fått skottläge och det missar hon. Men Gross där då. Och då får vi en foul. Foul på Johanna.
och David Lehmann, coach ladies, blir lite förgrymmad på Johanna som var på helt fel sida av sin spelare. Ja, Gross då. Giv med den. Gör hon snyggt. Tar vi en till. Rätta till byxorna. Studsa med bollen och där. Ja, mycket, mycket behärskat och snyggt. Ja, de har varit duktiga på straffarna här nu. Udominate, säkra. Luka Chovičova. Får ut den bollen. Ja, hade man tur, ladies. Johanna Petersson slår någon slags lobbpassning och det är ingenting som håller. Nej. Fiskar Daiti upp dött, nej, till Petersson. Petersson skjuter och missar. Och då är Kevin Gano där och tar den. Kevin Gano. Mörsson. Mörsson. Zanoni då upp. Missar. Tar egen retur. Marsson igen då. Oh! Ja. Ja, det var kallt försökt. Ja, trea. Lite tidigt. Ungefär 8 sekunder kvar på 24 sekunders. Tycker hon kunde gjort något bättre av det. Ja. Då får hon gå och sätta sig. Marsson. Och Tricia också inne på banan för Visby Ladies. Elin Sjöberg sätter fart framåt, vänder om. Var ska hon ta vägen då? Ailey på och jobbar på henne. Svår pass som Viska och Dajtis tar hand om. Och så går också upp och så missar hon. Och då är Luki Chova där och tar hand om den. Ja, bra försök ändå. Bra penetrera, dumpa till Tricia Oaks där. Och bra gjort utav Oaks. Vilken fin block. Och Marlene Wallin får lägga till Viska och Dajtis som skjuter och missar. Och Gross tar hand om returen där. Ja. Får glädjas åt de fina saker som Visby Ladies gör här. Ja, men titta på aggressiviteten här i försvarsspelet. Även om det blev foul här på Inesa Viska Dajtis. Men riktigt bra. Ja, jag tror att det är precis det som behövs. Ja. Gick Sanon ut. Ja. Såg inte vem som kom in. Ja, det kommer Baletic här istället. Baletic och det var någon mer, va? För det var Luka Chovičova som ja. Gick ut också. Ut också, ja. Och Gross in. Och där blev Frida Ailey ordentligt blockad. Ja. Tur att hon inte skadade sig utan landade väl. 27-19 alltså. Just nu har Ailey uppe på benen. Vi har ju sett skador här på Luleås Josefin Westerberg. Ja, en oturlig skada. En korsbandsskada, det är inte alls skönt roligt. Att ingen orsakar den i alla fall, utan jag är helt ensam. Baletic då, på skott. Marlene Wallin tar den lite dåliga passningen. Hon hade förflyttat sig bra. Kalla Vres då. Vres lämnar över till Viska och Dajtis. Viska och Dajtis, vad försöker hon hitta på? Det är dålig rörelse just nu i Ladies. Finns ingen att passa till. Så hon får göra det själv. Nu är det bara 7 sekunder kvar. Nu måste snart skott komma. Tricia Oaks. Oaks upp! Och 24 sekunders klockan hade gått ut. Bra försvar där utav Udominate som ser till att hon inte kommer till skott. Timeout begär. Ja, skulle nästan vilja säga att jag tyckte men se att Tricia blev lite faulad i skottarmen där. Men domarna blåste inte och då är det ingenting. Hon missar ringen och 24 sekunders göd. Nej, men du ser ju sånt. Jag ser allt. Ja,
så att så är det. Man är alltid bästa domaren vid sidan av planen. Jag har varit inte så. Jo, jag har varit hur bra som helst, hur många gånger som helst. Ja. Men jag vill inte påstå att jag har fel många gånger. Nej. Men det är ju så här att domarna är de som avgör och det är ingenting man kan göra åt. Nej. De gör sitt yttersta och gör oftast rätt. Ja, det gör de. Jag tycker de har varit väldigt, väldigt bra genom hela serien. Oh, alltså, ja. Och det här att man helt plötsligt går över till tredomarsystem, hur svårt är det för domarna? Nej, det underlättar naturligtvis. Det är ju två ögon till som ser händelserna och de har ju olika områden med mera som man tittar på. Så att såklart att då får man bättre vinklar på saker och ting. Annars så kan man ju hamna kanske i rygg och inte se riktiga händelser. Men då står någon annan i en annan vinkel och ser saker. Så att nej, det är jättebra. Det är ju ett... Det är kul. Domarna har gjort stora framsteg under säsongen. Ja. Kul. Verkligen roligt. Det behövs. Frågan är bara under Balletis där då. Frida Aili. Aili går in under korgen. Lägger till Balletis som Calabres. Sätter vi ett streck på. Ja, tyvärr var det Trisha Oaks som fick faulen. Det är hennes tredje foul, så att det är lite tidigt i matchen. Balletit, ja. Hopp, där missade hon. Jag som sa förut att de sköt så bra straffar. Ja. Men det är klart, någon gång måste de få missa dem också. Missar där för bägge två. Men då ska vi komma ihåg att det är Trisha Oak som har tre foul. Marlene Wallin försöker gå på skott. Nej, bra pass in. Och så missar Trisha den. Ja, det har man inte råd med. Inte mot så bra lag som Udominate. Larv. Ja, väldigt bra försvar där. Tog bort den här screensättningen väldigt bra. Tvingade Mörsson att... gå fel väg så att säga, och där fanns försvar och tog bollen. Ja. En foul, hon får en klapp på kinden av Frida Aile där som säger att det gör inte så mycket, vi spelar vidare ändå. 27-19. Men du, om jag säger så här att Udominate har bara gjort 2 poäng. Mycket starkt genombrott av Kajsa där. Aili som missar. Alltså, jag blir lite förvånad för de hade 25. Ja. När vi började andra, de har 27 nu. Ja. Och 4-2 till ladies. Ja. 4-2 på nästan 5 minuter. Ja. Men det är väldigt aggressivt försvar där ute just nu faktiskt. Här ser vi typexempel och får knappt in bollen. Nej, det... Och där är, ligger ju Udominate på högt och tar dem. Ska vi se då vad Kajsa Karlsson gör då? Kajsa, vad gjorde hon där? Ja, hon blev faulad av Sanoni där. Ja. Jag tycker om att de vågar utmana. Udominate har gjort det hela tiden så här långt i matchen. Går väldigt mycket en mot en och dumpar bollarna. Jag tycker faktiskt ladies också gör det ofta nu. Det är jättebra. Allra helst när försvarsspelarna ligger på. Ligger så tätt, då måste man straffa det genom att gå förbi. Åh, Wallin då skjuter, men hon missar. Men Wallin är där, men att hon kunde ha fått returen, men det gick inte. Utan Mörsson får den istället. Mörsson då, upp med högerhanden för att tala om. Balesic där då. Mörsson, ska hon skjuta? Nej, det ska hon inte. Utan Kevin Gano får den istället och hon skjuter och missar. Men tillbaka då, hon får en ny chans. In, och då är det Balesic som sätter... 2 poäng. Där kan du kalla för aggressivt. Ja,
Hon tar upp stenhårt och frontar, och här måste de sätta skrin för varandra. Få en bättre rörelse. Står de bara och tittar på inkastlägen och gör sig inte fria. Nej, och då finns ju ingen att spela till. Så kan ju inte passa. Här då. Nu kommer skott upp och sätter poäng igen. Valetita 8 har hon gjort nu. 312 personer ser den här kvartsfinalen idag. Ja, får man väl säga en godkänd siffra ändå. Ja. Ja, kul att se, aggressivt. Ja. Och chansning ifrån Kajsa Karlsson, men hon blev lite störd i skottögonblicket. Ja. Nu är det 31 mot 21. Ja. Så nu har 6-4 till Udominate. Ökat med 2. Men fortfarande 7,5 minut. Förlåt, 6,5 minut har gått och bara 6-4. Ja, där har bra gjort utav Viska och Dajtes när hon går upp och sätter den. Mycket bra. 7 poäng. Dess på banan för ladies. Ja. Här har Masamba. Där går de ihop. Ja. Kevin Gano. Nej, det är Sanoni som får den. Ja. Hon förstår ingenting. Titta där nere på henne. Ja, det var en lite märklig händelse där. För det var en... Hon sprang in, tyckte jag, ja, i egen spelare. Ja, och kanske till och med något aggressivt knuffad av Vysgaidaute också. Ja. Jag tycker nog att det inte var någonting egentligen, utan kollision. Men foul blev det. Någonting står det. 23-31, lika i den här perioden. 6-6. Vad behöver Lerman säga åt till sina i ladies? Nej, han kan nog inte göra så mycket med att inte slarva bara mot den här pressen, att kasta bort bollarna. Det är väl det viktigaste. Jag tycker faktiskt att de gör, spelar annars ett bra anfallsspel. De försöker, de utmanar en mot en och så vidare och så vidare. Och det är ett bra lag de möter, ska vara klart för oss. Så att, nej, de gör det riktigt bra hittills. 8 poäng ner bara efter snart 2 spelade perioder. Så att... Det är ett mycket bra lag, Udominate. 2 i grundserien efter Luleå. Och det är väl som många har sagt, man tror att det ska bli Udominate och Luleå i finalen. Men ska vi sätta ett litet varnande finger för Salén? Ja, även Alvik. Ja. Alvik möter ju Luleå i ena semifinalen, om jag minns rätt nu. Och de slog Luleå borta i grundserien, så att... Ja, spännande blir det i alla fall. Nu ska väl Udominate ta sig dit, men som det ser ut just nu så får vi väl se då. Och vi har ju... Masamba här. Masamba lägger över då till Mersson som skjuter. Och hur gick det där? Masamba klarade inte riktigt hela. Ja, Cabengano kastas ut och hamnar bland stolarna, avbyta bänken. Ja. Men du, Ashley Brown spelade ju här, hon som var i Visby Ladies. Ja, vad jag förstår så spelar hon i oss nu, så att som tyvärr för EOS del och inte har börjat kvalspelet speciellt bra med 2 raka förluster. Flora igår, om jag minns rätt, mot Akropol med 2 poäng. Ja. Och Baletic tittar lite konstigt på domaren.
Han ville ha den. Hon ville ha den poängen. Ja, men hon fick för hooking som det kallas när man greppar runt midjan på försvarsspelaren och går runt spelaren. Låser fast försvarsspelaren helt enkelt. 2 minuter kvar på halvleken nu då. Kajsa Karlsson. Nu har Adriana Minic kommit in här. Hon missar så att Mörsson kan spela fram till Balesic. Då. Där gör hon ingen misstag. 10 poäng. Hon är poängbäst nu i Udominate. Ja, slarvigt spel igen här från Ladies. Där kastar man bort bollen helt i onödan. Adriana Minic som står där och så försöker man mata in den. In under 3 sekunder som i 3 sekundersområdet där det är alldeles fullt med Udominate-spelare. Så att, ja. Och de tog bollen ganska lätt. Ja, och går upp och gör 2 poäng. Så att, ja, det är onödigt. Det är ändå, säger jag, bara 10 poäng. 33-23. Ja. Det är väldigt poängsnålt. Och det är, som vi säger, det är bra och aggressiv försvar från båda håll. Så att... Och vi kan ju säga att det var länge sedan vi såg Visby spela ett så här bra försvarsspel. Ja, det måste de ha gjort i matchen mot Hälje borta i grundserien. Där man vann då utan första matchen utan Samary Walker. Och så hade man förväntat sig det att ta med sig det. Men det tycker jag inte de gjorde i avslutningsmatchen. Men nu visar de det och det är bra. Ja, man vann ju över Fryshuset här hemma. Men det var ingen bra match. Nej, det var just det här spelet som man efterlyser om de nu visar upp. Ja. Och nu är det pressen igen här. Och nu är det alltså där. Nu ska vi se vad Sjöberg kan göra. Hon sätter full fart och är över på Udominate-sidan nu då. Får jobba hårt mot... Masamba där, Kebengano var det, Kebengano, Masamba får. Ja, tappade i Nesa Viska där inte bollen där, lite svett i händerna antagligen. Ja. Kebengano där då, ska vi se vad hon gör. Hopp, hon får snubbla men går upp och skjuter och gör det mycket bra, mycket bra. Första poängen för henne. Men snyggt. Kajsa då, hon får den på ringkanten och så Kebengano där och tar den till Sanoni. Sanoni som trycker undan Viska och Daitis och får bra hjälp av Balesic där. Mörsson går upp och gör poäng. Nu kommer lite lätta poäng. Ja, fast... Alltså det spelar en väldigt bra försvar Ladies ända till sista och då blev den här penetreringen från Mörsson. Johanna Petersson missar och så tar Balesic bollen till Mörsson. Mörsson då, 14 sekunder kvar. Nu kommer man att hålla bollen så länge som möjligt innan skott kommer. Där kommer skottet och det missas. Och vem tar returen? Jo, det gör Sanoni. Och hon hinner sätta den. Det är en trea. Mörsson var en trea. Ja, riktigt starkt att få iväg det där skottet och sätta den. Lite otur också. De är på där, de stör hela vägen Ladies. Men får inte returen när de går ut till Mörsson. Som sätter den. Men det var Udominates första trea i matchen. Ja, det kanske var. Ja, ja, vad jag har antecknat i alla fall. Och det betyder ju att Ladies har faktiskt varit där ute och stört hela tiden. Inte tillåtet så enkla skott för dem. Men nu är det ju alltså då, vi ser 17 poäng upp. Har man gjort 23 poäng på hela matchen och ligger under med 17? Ja. Så är det. De är väldigt starka. Udominate. Så att, Vad funderar om man tittar nu på Tamara Rochis mot David Lehmann? Det är ju helt olika diskussioner i omklädningsrummet. Ja, jag tror att Tamara, hon vill se att de gör sakerna som de har tränat på hela tiden inför kommande matcher. För
jag tror de räknar med att de vinner den här och går till semifinal. Ja. Så att de tar med sig de saker de tränar på, att det verkligen sitter där. Ladies gäller ju att man gör färre misstag. Jag tycker att man spelar ett mycket bättre försvar än vad jag sett många matcher i år hittills. Men de behöver minska misstagen. Ja. De kastar bort bollen och så pang säger det, så är det 2 poäng i baken direkt. Det går så fort mot de bättre lagen. Så är det. Vi behöver väl inte spekulera så hemskt mycket mer, va? Än att det är 40 för Udominate. Det är 23 för Visby Ladies. Säsongen är mycket nära att ta slut för Ladies om man inte får ordning på det mesta. Det återstår att se. Nu är det ju så att Udominate suger på semifinalplatsen. Vi återkommer med avgörandet i detta om sådär 10 minuter. Håll till godo där hemma och stoppa i er någonting, så hörs vi igen och ses om 10 minuter. Thank you.
lite highlights från de andra fyra matcherna som vi har spelat mot Udominate innan spelet kommer igång för andra halvlek. Ica Maxi Arena. Vi påkallar lite uppmärksamhet igen. Vi ska ta igång den andra halvleken här mellan Visby Ladies och Udominate. Udominate är väldigt nära en semifinalplats just nu. De leder 40-23. Och det beror helt och hållet på att de har varit betydligt bättre i Udominate än Visby Ladies. Ja, så är det ju. Över 20 minuter så har de varit det. Tyvärr rann det ju iväg lite snabbt på slutet där med några poäng. För det var ju nere i 8 en period. Så ja. Vi får hoppas att Ladies fortsätter att stå upp med aggressivt spel här. Jag ser, här har vi en foul. Kan det vara på Gross? Nej, det var på Frida Ailey. Ailey som fick den. Ja. Det var hennes första foul, ja. Och får hitta bollen till Ailey istället. Så att Ailey kan gå upp och göra poäng. Men Tricia också är där och stöter ut bollen. Så det blir Udominates boll under korgen. Där, nu var det flipp ordentligt, men det tar på Balesic. Ja. Axel och studsar ut. Ja, där har Kajsa Karlsson väldigt tur, för hon är ju på ryggen på Gross där. Mm. Så var det. Marlene Wallin då, ska hon gå på skott och missa. Marlene är ju annars egentligen en mycket bra trepoängsskytt, men hon har haft lite problem att få det att stämma. Ja, alltså de vet ju om det också, motståndare ligger ju naturligtvis och spelar ett aggressivare försvar på de skyttar vi har, och Marlene är en av dem. Ja, kräver att man får iväg skottet lite snabbare kanske än vad man är van vid, och då minskar procenten. Ja, Ailey här då. Mörsson. Mörsson får tillbaka den av Ailey och går på en trea, men missar. Hon satt ju en trea precis i slutet utav den första halvleken. Udominates enda. Hopp. Foul. Zanoni. Hennes tredje foul. Ja, Inesa Visgadaite gör ett väldigt, väldigt gott guardjobb idag. Spela aggressivt försvar och tar upp bollen och sätter upp spelet och sköter gardsysslan på ett föredömligt sätt. Ja, hon är ju från Litauen där hon tillhör landslaget. Upp, ur. Aj. Ja. Har inte heller millimetrarna med sig i Visby Ladies. Zanoni då. Ailey. Ailey in framför. Till Gross. Och Balesic där då. Men foul. Kajsa. Sin första foul. Balesic får två kast. Och sätter det första. 11 poäng har hon gjort. Ska hon göra 12? Det är frågan. Och det gör hon där. Ja, allt är tillåtet. Man kan låta den studsa ett antal gånger på korgen. Det gör ingenting. Bara den går i. Viskaudaites då. Vad ska hon hitta på? Lägger in till Oaks. Oaks släpper bollen så att Ailey kan ta den när Zanoni har gjort jobbet. Och Grås snubblar iväg med bollen.
Hoppsan, hon har svårt att komma tillbaka. Hon verkade trött, men det kan ju inte vara. Ja, det tror jag inte. Nej. Viscaudaitis då mot Ailey. Oh, ett bra skott, men Zanoni, där gör hon det väldigt bra när hon tar den returen, stöter upp den i luften och sen plockar den själv. Balesic upp till Gross. Gross går på skott, missar. Då tar först Balesic och sen Kajsa Karlsson hand om bollen i Visby då. Lite för mycket studsande från Leides sida. Och bollen gör jobbet med. Ja. Gross gör inte det där på det sätt som man får göra. Ja, där kan man utnyttja lite nu när Lukačovičova sitter på bänken där Trisha Oaks får lite längdövertag på Gross ja. I det här fallet. Så att, och det utnyttjade de? Ja, väldigt bra. Oaks! Sätter den. Fjärde poängen, hon har inte gjort så mycket ännu. Hon brukar ju annars vara den som är poängbäst i Visby nu när Walker är borta. Ja, hon har varit tufft uppvaktad, det vet de ju. Hon gjorde ju 20 poäng borta matchen, första kvartsfinalen, och var väldigt duktig. Bra jobbat här utav Kevin Gano. Så Viscaudaitis, och då måste det vara Balesic. Som får den, ja. Kajsa. Baletic, tredje foul där. Var det tredje på henne? Ja. Ja, det var det. Jag har bara två, men då sätter jag ett streck till så blir det rätt. Masamba, va? Ja, kom upp i ryggen. Så har vi tre på henne också då. Och nu är det lagfoul. Här gick det fort, du. Va? Ja. Jo, Udominate har fem foul redan. Efter i stort sett bara tre minuters spel. Ja, de har kommit upp väldigt aggressivt. Och kanske inte använt fötterna tillräckligt mycket. Utan har lite armar och sådant med. Och då blir det lite foulfort. Marlene Wallin visar ändå att hon är en god skytt. Sätter två. Och David Lerman är inte glad. Inte glad. Han slår ut med armarna. Och undrar och tycker varför. Varför fick inte vi den bollen? Ja, Kajsa var nog lite ivrig där med armarna. Slog lite. Men var en bra dubbling. Ja, Gross. Upp. Tre sekunder har man låtit den ha blåst där, tycker jag. Det var nästan så. Måste hon ha hjälp? Ja, nu går de här sekunderna snabbt. Ja, de är över på rätt sida nu. Och ny foul. Är det Balesic igen? Jag tror det var Balesic som foulade, så att det var fjärde foulen. Ja. Och Marlene Wallin får skjuta igen. Elin Sjöberg kommer in. Och så byter vi då in Lukačovičova. Ja, Balesic har varit väldigt duktig första, eller så här långt i matchen ska jag påstå. Ja, 12 poäng. Men då slänger man in Lukačovičova som är kanske ännu bättre. Och Marlene Wallin missade sin första straff. Hon får en chans till. Straffkastet där då, det sätter hon. Och då har hon gjort 5 poäng. Ja, 27-42. Och där, vilket tapp utav Masamba där. På den. Och Viscaudaitis går upp och skjuter, missar. Elin Sjöberg, oj vad duktigt hon jobbar upp. Marlene Wallin då, missar en trea. Ja, nu gör man allt för att komma iväg, komma i fatt snabbt, men missar ju skotten istället. Ja, de får inte i skotten, det är väl det som skiljer just nu, andra, eller i tredje perioden här. Ja. Jenny Aronsson då,
In bra och Gross upp och missar och tar returen. Viscaudaitis då. Viscaudaitis missar och Masamba, eller det är Kebengano som tar returen. Sätter full fart. Ja. Lite spel som inte riktigt skulle hålla i semifinalen, säger jag just nu. Ja, lite slarvigt här. Kanske var ett hugg på armen där när Cavingano drev Mokoi. Men samtidigt, det är ett tufft spel och man ser inte alltid allt som domare. Så att man måste vara förberedd för de situationer också. Ja. In med bollen till och så missar och så Masamba som tar returen då. Och, ja. Och där kom kvitteringen om man säger så då, för ja. Där blev ju faktiskt Trisha Oaks faula men inte fick den med sig så att... Masamba. In med bollen och hon var ren men hon fick i den Masamba. 8 poäng har hon gjort nu. Jenny Petersson då, Johanna. Nu då också. Oh, bra försvarsspel där. Och så får vi en foul. Ja du, det var inte bra. Nej, det var fjärde foul på Trisha Oaks här. Hon också en så kallad hooking. Hon greppar runt midjan för att ta sig runt. Ja, ska vi säga så här försiktigt att Visby har inte råd att få henne utfaulad. Om de ska ha någon chans att ta hem den här matchen. Men hon ser ledsen ut också. Hon ser tyngd ut, Trisha, där när hon sätter sig. Ja, hon har krigat stenhårt hittills i matchen. Så att hon inte haft poängskörden med sig som hon brukar kanske då. Gross missade lite där så att Visby får bollen. Nu tar man dem väldigt hårt i Visby här. Gross då. Marlene Wallin, vad ska hon hitta på? Hon får Masamba på sig, försöker gå runt Masamba men det går inte. Och 24 sekunders klockan går. Fortfarande bra alltså försvarsspel. Där. Ja, väldigt, väldigt aggressivt försvarsspel. När man inte ens är närheten av att få iväg en boll på 24 sekunder, då är det bra försvarsspel. Samtidigt som kanske också lite dåligt anfallsspel naturligtvis. Men lite fascinerad av hur snyggt man jobbar. Man hjälper varandra. Så en går på, en täcker upp. En går på, en täcker upp. Så att det är oftast två på en vit. Ja, det kändes nästan så. De bytte bra i försvar där. Men det går lite för långsamt. Man måste utnyttja screenen, komma av det, spela två mot två spel. Pick and roll spel som det kallas och utnyttja det lite snabbare. Men ja, lite långsamt. Men du, var det inte så när man gick på restaurang förr i världen? Två vita och en brun. Jaha. Ja, ja det är något. Här var det två gröna och vit. Okej. Okay. Ja. Ja, så är det hela. Får jag lära mig något nytt också? Ja, ja. Ja, du är lite yngre än vad jag är. Bara 25 år. Väldigt mycket yngre. Ja. Så att... så är det. Men 44-27. Ja. 4 minuter kvar av den tredje kvarten. Ja, 6 minuter och 4-4. Ja. Det är som sagt var väldigt bra försvarsspel i varje kvarter här inledningsvis. Så jag ränt iväg lite på slutet. Vi ser att Visby Ladies starke man Anders Leo Pettersson går här och vankar och känner en viss oro att säsongen är på väg att ta slut för Visby Ladies. Luka Tjokichova då. Här då, Merson. Och så får vi en foul. Det var 3 sekunder där. 3 sekunder, ja. Väldigt aggressivt zonförsvar nu från Ladies sidan. Men jag såg rätt. Ja, men... ser man Anders Leo Pettersson gå här så förstår man hans bekymrade min. Han vill ju inte att säsongen ska ta slut. Här då,
Marlene Wallin gör allt vad hon hittar. Sjöberg, Sjöberg sätter en tvåa. 4 poäng är hon uppe i nu. Och då innebär det att Visby leder den här tredje kvarten med 6-4. Masamba då, till Ailey. Missar man. Marlene Wallin sätter fart. Lämnar till Sjöberg. Sjöberg försöker gå rätt fram. Går rätt upp. Men går inte rätt i. Utan Udominate kan komma istället nu då. Ja, första anfallen här för Udominate. Han har haft lite problem mot zon. Ja. Zonförsvaret. Lukasjovičova försökte på skott. Men Gross. Ja, man får inte släppa sådana returer då naturligtvis. Nej. För då gör Udominate poäng på en gång. Ja, Gross var stark där. Ja, mycket stark. Viskaudaitis går rätt in i två stycken och blir av med bollen. Där gör ju Ailey det väldigt snyggt. Hon bara kliver in. Hon ser att hon ska gå den vägen och då är det ju stängt. Ja, hon hjälper till i försvar där. Istället för att följa med Elin Sjöberg som springer igenom 3-sekundersområdet så fintar hon det och stannar kvar. Och där kommer det ner så är det en dubbling och så blir hon av med bollen. Ja. Det kan finnas en anledning till varför hon har den blågula dressen på sig ibland. Här då, Johanna Petersson gör det bra, sliter sig loss. Viskaudaitis. Jag skulle vilja se lite mer trepoängsskytte. Elin Sjöberg går in. Och då är Masamba där och tar returen. Masamba då. Till Ailey. Ailey lägger över. Där då. Nu missar man två gånger. Vi tar en till. Gross som skjuter och Sjöberg som blockar ut den. Ja, Sjöberg och Karl Avrés stod där och schysst försvar. De står rakt upp med armarna. De gör ingenting, slår inte, så att helt rätt. Men svårt att skjuta för Gross. Jajamensan. Ja, här får vi ett skott som sitter istället. Ja, Mörsson får man nog ligga närmare än så där. Ja, trea va på henne? Ja. Ja. 2-3 har hon satt nu. Så tappar man Mörsson igen då. Så stannar hon. Då kommer hon in i tvåpoängszonen där. Men inte fullt så bra pass ifrån Frida Ailey. Ailey tittar så omkring vad hon har det sina. Och så får hon bollen. Ja, nu böljar spelet fram och tillbaka. Så inte på något positivt sätt. Utan det är mycket misstag. Där. Det gör såg att hon har Masamba va, gör en väldigt snygg move där. Ja. Mycket snyggt av henne. Ja, lite för mycket misstag. Någonting som jag tror framförallt Tamara inte är så nöjd med tanke på kommande semifinalspel. För semifinal blir det. Det är du klar på nu. Ja, det är. Ja, har man alltså som Visby bara gjort 29 poäng. På de här 30 minuterna som snart har gått. Hinda, bra! Nej! Det gick inte riktigt där. Aj! Ja! Synd! Ja, det är som du säger. Man brukar prata om kanske hålla motståndarna under 60-70 poäng. Då vinner man matcher. I det här fallet så lär man inte vinna om man bara gjort 29 poäng på 30 minuter. Ja, en sak tycker jag förbundet har och behöver tänka på. Det är det här med tröjorna tycker jag. Det är svårt när spelarna gör de här. De knyter ihop så man ser inte numret på ryggen på dem. Nej, jag vet inte vad det är med deras dräkter. Om de glider ner över axeln på dem på något sätt. Det kan det vara. Men ja. Det måste vara svårt för publiken också. Ett intressant grepp här som jag ser. Det är ju faktiskt nu att Frida Ailey sitter
på coachstolen och visar hur man ska spela mot zonförsvaret, ska jag tro. Ja. Nu som först går Tamara Rosic in och tar över pinnen. Fast det här känner vi igen lite från handbollens glansdagar. Ja. Bengan Johansson. Ja. Han kunde ju lämna över till Per Kalén eller till Staffan Olsson eller till vem som helst. Mm. Och det är väl delat ansvar? Ja, alltså det är ju spelarna där ute som ska göra det, och jag tror att de vet vad de ska göra men behöver prata ihop sig, och Frida Eili har stor portion rutin, så att det är inget fel att lämna över ordet till henne och be henne tala om för övriga tjejer vad de ska göra ibland. Och en stor ledare. Ja. Alltså jag menar, precis som du säger, både med sin rutin ifrån landslaget och så här, så hon är ju. Och sen tycker jag ju att det har varit väldigt roligt i år att både Luleå och Udominate har varit ute i Europa och gjort bra ifrån sig. Jajamän. Alltså det har varit bra för svensk dambasket. Oh ja, väldigt, väldigt bra. Det är kul att lag törs satsa och när de gör också får lite framgång. För det har varit stor framgång för svensk klubbasket, både ja, på dam- och herrsidan i år. Så att vi visst har det varit roligt, och det är väl därför som man oj, Kajsa Karlsson klar. Jag menar, det betyder ändå så mycket för svensk dambasket att vi får de här framgångarna. Ja, dels att vi får framgångarna, men det är också som så att när man är ute där i Europa, då får man rutin, man får möta tufft motstånd hela tiden, kan inte slappna av, och det ger resultat i långa loppet. Ja. Här har vi poäng utav. Ja, ja, som sagt, ja, det är svårt att se numren, ja, när de. Katarina, ja. Det är lite svårt. Jo, men jag tycker ju också att om vi ser för svensk dambasket och landslaget, så är ju en viktig match mot Finland som väntar. Oh ja, jätteviktig i november, ja, tror jag det är. Det är långt dit, så att, men för att gå vidare så måste man vinna det. Ja, man måste dels vinna, men även tror jag med rätt så mycket poäng också faktiskt. Ja. Att, ja. Ingenting är omöjligt. Ingenting är omöjligt här heller. Men så länge som Marsson gör så där, så är det mycket som är omöjligt. Ja, det ränner iväg lite grann här nu. De börjar hitta lite spelet mot zonförsvaret här. Men ska vi, och ska man nu titta på det här, så måste ju ändå Tamara Rucic vara väldigt nöjd med försvarsspelet. Det tror jag faktiskt att hon är också. Det är väl anfallsspelet som har sett lite sådär ut emellanåt, men oh. Du, Masamba där, men Oaks kan lägga i där. Ja, en bra passning av Johanna, även om den hamnar ner vid fötterna på Trisha Oaks där. Jo, för jag menar, om man ser att när vi nu snart bara har 8 minuter kvar, så har man hållit Visby på 31 poäng, alltså, vilket är skrämmande lågt i basket. Oh ja. Bra chans. Mörsson igen, va? Ja, och med all rätt har David Lehmann timeout. Ja. Det visar sig troligtvis att det här snacket som Frida Eili börjar med sina lagkamrater och som Tamara Rosic tog över sen, ja, det har gett resultat. Nu hittar de spelet mot zonförsvaret, så nu kommer säkert Lehmann byta till man-man-försvar, ja, igen. Ja, det är väl nästan det som ska se vad man lyckats med. Och alltså, jag är fortfarande, när jag sitter här, så måste jag säga att jag är 31-60. Det är snart alltså 30 poäng som skiljer. Det är kvartsfinalspel. Det var 31 poäng där uppe. Det är stor skillnad mellan tvåan och sjuan i serien. Oh ja. Man ser jämnheten. Visst har de gjort misstag idag också, Udominate, men
Men de gör färre misstag och de är lite säkra. De får i de här skotten när de står fria. Det får inte Ladies riktigt. Och men man kan ändå inte skylla på att Udominate är så mycket längre än vad Ladies är. Nej, de är lite tuffare, lite starkare skulle jag vilja säga fysiskt sett. Det är några som inte riktigt orkar det här fysiska spelet som blir ett slutspel, framförallt kanske ett slutspel, men som borde vara även under säsong. Men det krävs en helt annan fysik. Och här har vi ett typexempel, man dribblar rakt in och tappar bollen. Där slarvar också. Ja, och även de kan slarva. Ja. Upp då och lägger i den, det gör Johanna Persson där bra. Jo, vad behöver, om vi tittar på Udominate, vad behöver de göra ännu mer för att bli bättre ute i Europa? Ja, det är väldigt svårt att säga, men där behövs det ju även längd. Så att skyttet utifrån är ju väldigt viktigt. Om vi ska jämföra Ladies idag så behövs ju mycket bättre skytte om man ska vara i närheten av Udominate. Ja. När de är ute i Europa, Udominate, så behöver de ett avsevärt mycket bättre skytte. Och det går fortare ute i Europa. Ja, och Gaitet gör nu sin andra trea. Jo, nej, men det är ju det det gör, va? Men, ja. Är det så att man måste ha fler spelare i laget som är bättre på att göra de här svåra poängen? Jag tror det. Alltså det krävs ett helt annat spel eftersom allting går så mycket fortare. Då måste du klara av behärskare. Och det gör du genom att börja bygga på träningarna där du har aggressivt spel och du har också en bredd på laget, truppen, som gör att du kan spela ett aggressivt spel på träningarna som gör att du tar med dig det till det här internationella spelet. Och det ser vi ju likadant i svensk klubbfotboll. Ja. Vi lyckas ju nästan aldrig ut i Europa. Och det beror ju på att det är en sån avsevärd skillnad på tempo och allting ute i Europa mot i allsvenskan som ett exempel. Ja, men så är det ju, va. Men jag tänker också på att det är ju ändå så att vi har fått fram många fina damspelare som är ute i Europa och spelar, som är väldigt viktigt för landslagsbasketen. Jajamensan. Det är ju så att vår egen serie är ju lite urholkad som du säger. De allra bästa kanske ute i Europa och spelar på hög nivå. Ja. Det är bra för landslaget naturligtvis. Men det är inte bra för ligan och klubbarna naturligtvis. Nej. Men så är det ju. Men jag menar, vi kan ju inte undanhålla dem från att gå ut i Europa och spela och bli bättre. Nej. Och det här är ju ett problem som vi har i alla idrotter eftersom det finns pengar ute i Europa som inte finns i Sverige. Det spelar ingen roll vilken idrott vi pratar om. Nej. Så att det men för att svensk dambasket ska utvecklas så måste de ut i de bättre klubbarna i Europa och spela. Ja, definitivt. Jag menar, man ser ju bara på systrarna Eldebrink och så här, hur Olle Halvarsson, hur pass mycket bättre de blir. Och i USA, ska vi inte glömma. Så att stegfel. Ja. Men en 3-4 till Women's NBA, svenska spelare, skulle inte sitta fel. Nej, så länge de får speltid också naturligtvis. Det är också det. Är du ute i Europa så vill man gärna se att man får speltid. För att sitta på bänken och bara träna ger inte så mycket. Naturligtvis bra att få träna mot yppersta motstånd hela tiden. Men man behöver spela också. Man behöver få in det här matchtempot hela tiden som skiljer sig mot träningar tyvärr. Ja. Men jag menar, vi ser ju också, du jämför det med fotbollen, men vi har ju mycket fotbollsspelare som åker ut i Europa i unga år och sitter på bänken. Ja. Så att visst. Och då utvecklas man inte speciellt mycket, va? Man tappar och så vänder man hem och hamnar i allsvenskan eller superettan igen och
Nej, det är ju inte utvecklande naturligtvis. Nej, men utvecklande här. Nu är det mycket nära semifinal för Udominate. Ballet sitter upp där då. Gross får tag i den när man missar och det blir en foul. Ja, imponeras lite av Gross under korgarna. Plockar upp mycket garbage som vi kallar det för. Såna här lösa bollar som kommer, tar returer, ställer sig rätt och är stark. Hon går upp stark och blir faulad och får skjuta straffkast. Det här var inte fullt så bra. Men du får ett nytt. Krista Gross då. Ja, där sätter hon den. 5 poäng. 63-38 med knappa 5 minuter kvar. Det är vi nog övertygade om att man inte kommer att släppa. Blir det final tror du mellan Luleå och Udominate eller? Mycket talar för det tycker jag. Båda lagen har varit dominerande under säsongen. Jag tror faktiskt definitivt Udominate kommer vara där. Luleå har sviktat lite på slutet här. Inte varit lika övertygande som de började eller var i stora delar av serien. Men Udominate får ju Salén. Ja. Det kommer bli en tuff serie, men jag tror att Udominate går vinnande ur den. Jag tror till slut att kanske Luleå också gör det mot Alvik, men den matchserien tror jag blir lite tuffare än mellan Udominate och Salén. Nu är jag också tillbaka till, för jag tycker att det är bra att Luleå finns med i topp, för det är bra publikmässigt för svensk dambasket att få lite publik. Oh ja. De är ett av de mest, ligger väl i topp tror jag, topp tre eller något sådant på damsidan i svensk idrott. Ja. Och det är bara arenan som är hindret från att ha mycket mer än vad de har. Jo, det var lite vi pratade om innebandy här igår i semifinalen där Ändre spelar. Alltså Ändre är ju ett publiklag på Gotland med alltså 1738 stycken. Också väldigt bra för damidrotten att det kommer publik och titta på dem. Ja, det är jätteviktigt. Dels för spelarna och laget och föreningarna. När man känner att man har det här stödet som blir, men också ur ett ekonomiskt perspektiv. Är det 1700 betalande så klart att det är lite klirr i kassan också. Som gör att man kan satsa vidare och locka till sig spelare och kanske belöna spelare i egna leden och så vidare att fortsätta att satsa. Så att, för Visby Ladies kan vi se det här av Kajsa Karlsson upp och gör poäng. Bra gjort av Kajsa. Jo, jag menar, Visby hade ju en storhetstid runt 2005 då när du coachade Ladies till SM-guld. Då var det ju också mycket publik som såg på Visby. Då var det ju många matcher, det var fullt i Södervärnshallen som det hette då. Alltså 1300 åskådare. Ja, var ju fantastiskt då. Och det kanske lite tyvärr också får man ju säga. När ett lag har framgångar kommer publiken också. Ja. Man önskar att de kommer även när det kanske går lite tyngre och hjälpa dem. Och så har det ju inte riktigt varit för Visby Ladies. Ändå har Visby Ladies haft mer publik i år än vad de haft året innan här. Det har ju haft nästan en fördubbling. Ja. Och det är på gång mycket mer publik och det är ett gediget arbete som görs av hela föreningen att få hit ungdomar och med mera komma och titta på basket och få sina förebilder. Ja, 65-42. Fina förebilder här är Udominate. Kajsa Karlsson gör det där bra, men Sanoni reder upp det hela när hon hittar ut till Jenny Aronsson. Jenny satte poäng alldeles nyss och är med där. Och här blir Johanna Petersson blir störd av klockan. Men hon hade ju faktiskt bollen. Och Baletic, ja, hon gör poäng igen. Ja, hon är stark under korgen hon också. Två starka spelare där som kompletterar då Luka Čovičova. Ja.
In då. Och den missar Johanna Petersson där och försöker ta dem, men Baletti tar den. Och Zanoni kan börja om. Zanoni, 2.30 kvar. Lägger över bollen då. Och Jenny, nu är det mycket brottning och den blir det Johanna Petersson som vinner. Och Kajsa höll på att springa rätt in i Baletic. Men hon vände om. Elin Sjöberg, Sjöberg till Johanna Petersson. Petersson upp och missar. Och Gross tar i turen då. Ja, måste ändå säga. Jag tycker Ladies kämpar 40 minuter ut. Nu återstår 2 minuter i och för sig. Men de har kämpat hela matchen och försöker och krigar. Så att stor eloge till dem, måste ja. Jag säga. Och här klättrar Gross lite på ryggen på Johanna Petersson. Och blir en foul kommer. Nu kommer Elsa Eriksson också in, en ny ung lovande spelare i Visby Ladies. Det finns några, och den gotländska, och det tycker publiken här är viktigt. Ja, ja, men det är alltid viktigt att få fram spel ur egna leden. Ja. Och tycker jag faktiskt att Ladies har nu ett antal som har kommit fram som är halvgoda och duktiga ligaspelare ändå. Så att det är jättebra. Ja. Balesic då. Missar där, men inte Balesic, utan hon sätter den och har gjort 18 poäng nu. Ja, det är ju lite kul ändå med Elin Sjöberg som har bollen där. Att förra året så spelade hon ihop med mamma i serien. Mamma som då var ligans äldste spelare, ja. Med sina 50 år. Ja, ja, det är Lotta Sjöberg, är ju en fantastisk. Hon och Marie Söderberg är ju ja. Fantastiska. Som man önskar att fler fortsatte upp i åldrarna. Marie Söderberg med 49 år. Ja. Så då hade man ett lag med mycket rutin. Oh ja. Femte foul på Trisha Oaks nu. Ja. Gjort en jättebra säsong. Bidragit oerhört mycket för Ladies framgångar, som man ändå får se det som. Hennes andra säsong i Ladies, om hon kommer tillbaks, det återstår att se. Det vet vi inte i denna stund. 69-42. Och vi har bara 53 sekunder kvar av säsongen för Visby Ladies. Och domaren har lite synpunkter. Pratar med David Lehmann nu. Det handlar väl om vilka spelare som ska vara på banan. Jag vet inte vad som skedde, om David är förgrymmad på att Udominate har en timeout när de leder med 27 poäng och det är dryga minuten kvar. Kändes, jag vet inte om han tyckte att det var en förnedring att göra det. Han blev lite lack där i alla fall, kan man konstatera. Men de gör ju inget fel. Nej. De har rätt att ta timeout. Det har man, men man måste också se lite på respekt med mera. Att kanske känns overkill att ta en timeout i det läget. Ja. Zanoni trampar på linjen. Och Ladies får bollen. 49,4 sekunder kvar av säsongen för Visby Ladies. Dock inte för Udominate, som ska till semifinal. Ja. Och eventuellt till final. Men ja. Det måste de spela om. Sjöberg då. Persson. Och det är bra pass till Sjöberg. Som ja, sätter mycket den. Mycket fin pass av Johanna Persson fram till Elin Sjöberg, som gick den så kallade köksvägen där. Mycket ja. Bra spelat. Nu ska vi se vad man kan hitta på här då.
Får vi en blåsning. Foul. Johanna Persson får den foulen på sig. Ja, vi fortsätter att spela bra. Då får vi bollen i sidan vid Zanoni då. Zanoni, ska vi få se någon mer poäng ifrån de gröklädda Udominate här då? Zanoni viker runt. Upp kommer bollen, missas och där gör man poäng. Genom henne som vi inte vet vad hon heter. Nej. Ja. Över då. Viskaudaitis har 3 sekunder på sig och Johanna Persson skjuter. Och det blir en miss och nu är matchen över. Säsongen över för Visby Ladies. Men Udominate fortsätter mot eventuellt SM-guld. 71-44. Och vad säger då Thomas Nogen? Ja, inte så mycket att säga om. Udominate är ett klart bättre lag. Man håller Ladies på 44 poäng. Då vinner man matcher. Ja. Man tittar så har de släppt in 71 poäng Ladies. Ja. Och det är ju nästan som man brukar säga, håller man ett lag kring 70 så vinner man själv. Ja. I det här fallet gör man inte det. Jag tycker det var en trevlig match. Båda lagen spelade ett aggressivt försvar. Dock lite för mycket misstag från Ladies. Och det är det som avgör matchen egentligen. Ja. Med lite säkrare helt enkelt, Udominate. Och då ska du få förklara vad som talar för att Udominate, som du har sagt, tar sig till final. Ja, nu är det osäkert om det blir Mark eller Salén, men den största sannolikheten så blir det väl Salén som står på andra sidan planhalvan. Jag tror att jämnheten hos Udominate kommer avgöra den matchen. Första femman i Salén kan säkert stå upp en stund men kommer inte orka i långa loppet och i synnerhet inte i en matchserie. Jag tror på Udominate som ena finallaget tack vare det. Och vad ska Visby Ladies ta med sig från den här säsongen? De slutade 7:a i grundserien. Man kan ta med sig mycket, att man faktiskt visar att man kan spela riktigt bra basket. Att man måste spela så här aggressivt som man gjorde nu. Det måste man göra på varenda träning. För det är på träning. Det du gör på träning, det tar du med i match. Det ska man ta med sig här från match till träning den här gången. Men det är väldigt, väldigt viktigt. Man har några unga spelare som är väldigt lovande. Och fortsätta att bygga kring dem, tror jag. Så behöver man några nyförvärv naturligtvis. Men man kan ju se att i Udominate så finns det storspelare utav Balecic, du har Luka Čovikova, du har Frida Aili, man kan räkna upp Merchon. Ja, Merchon. Ja, de har, varenda spelare är ju som skulle vara starter i Visby Ladies. Massamba. Så enkelt, ja. Det är landslagsspelare eller högsta rang internationellt godtagbara spelare. Så att, ja, de är ett väldigt homogent lag. Så är det. Situationen och är olika för de båda lagen. Visby Ladies packar in bollarna, ställer in strumporna, tvättar tröjorna och tackar för sig. Medan Udominate åker hem, fortsätter att träna och går vidare i den här SM-serien. Om det sen blir SM-final, ja, det återstår att se. Men härifrån Visby tackar vi för den här säsongen. Vi återkommer när mörkret börjar lägga sig över Gotland. Men ännu så länge så är det ljuset som råder. Tack härifrån, Thomas Nogen, expertkommentator, jag Ove Järlö och Andreas Salmungs produktion. Vi tackar för oss.